Farol é? É lá, volta. Vai lá, volta. I'll dig. Throwing smoke. Não pode break para você ficar. Laying down smoke. É. Grenade out. Throwing flashbang. Fala na feijão, pode pegar. Baixa, drop. Oh, FIFO! Fire in the hole! Ah, não mais. Flashbang! Jag tog kollade i vinduet, om det gick. Var det två eller? Kan jag bara... Ja, tog jag en till som var... Satt på en dropp där. Ja, det är i dropp eller? Ja, eko. Ja, det är eko sista. Jag ser dropp från honom.